Den kanadensiska barnboksförfattaren Marianne Dubuc har kommit ut med Jag är inte din mamma. Och det här är en underbar bok för åldern 6 år och uppåt. Det är berättelsen om ekorren Otto som en dag på sin furstukvist hittar en liten grön boll med piggar på. Och till en början så försöker han låta bli att kliva på den här bollen. Den är lite i vägen, men den ligger där och den får ligga där. Men sen kläcks den plötsligt och ut kommer en liten pälsboll. Och Otto, han vet ju inte riktigt vad han ska göra när pälsbollen säger mamma och tittar på honom. Men han tar sig an den lilla bollen och lovar att leta efter bollens mamma. Och han beger sig ut och letar efter den här mamman, men det finns ingen. Och pälsbollen blir större och större och försöker hjälpa till hemma hos Otto. Men han växer oroväckande snabbt och han håller på och äter Otto ur huset. Hur göra? Det här är berättelsen om en ovanlig vänskap, men också om att det viktigaste i livet kanske inte alltid är det man tror är viktigt, utan helt andra saker.